Hej, Håkan här. Vi ska gå vidare i ämnesområdet homiletik. Inte alla vet vad homiletik är, men det är ett sådant begrepp som används inom den teologiska utbildningen. Slarvigt översätter man det med predikokonst. Jag säger slarvigt eftersom själva ordet kommer av grekiskan homilia, som ursprungligen betyder sällskap eller gemenskap. Det är först i överförd mening som det betyder samtal i gemenskap med varandra. Ordet förekommer 4 gånger i Nya testamentet. Du har bibelställena där. Det handlar om hur Jesus samtalade med lärjungarna på vägen till Emmaus. Och det handlar om hur Paulus talar. Men det finns ytterligare 4 ord som har med homiletiken att göra. Det andra ordet är martyrio. Det är ett ord som förekommer 77 gånger i Nya testamentet. Och du hör att det ordet går igen i ordet martyr. Martyrerna, de vittnar med sina liv. Så ordet betyder att intyga med eller vittna med sitt liv. Det handlar om att vara trovärdig. Man intygar vad man har varit med om, vad man har sett och hört. Här har du några bibelställen i Apostlagärningarna där ordet martyrio förekommer. Apostlagärningarna 1:8 talar om att vi ska få kraft att vara hans vittnen. Apostlagärningarna 10:43, 22:18, 26:5 och vers 22 är ytterligare exempel. Varje kristen människa är genom sin bekännelse och genom sin livsstil ett vittne. Det tredje ordet som förekommer, det är ordet kerysso. Det finns 76 gånger i Nya testamentet. Det betyder att förkunna. Häråldern eller budbäraren, det var en som förkunnade eller kungjorde sin herres ankomst. Han sprang i förväg och förberedde folket på att Herren var på väg och han ropade ut sin herres vilja. Så när romarna hade vunnit ett slag på krigsfältet, då fick häråldern springa hem och förkunna att segern var vunnen. Och så gör också en sann predikant när han förkunnar evangelium. Det fjärde ordet är didasko. Det översätter vi med att undervisa. Och det förekommer 95 gånger i Nya testamentet. Det är det ordet som används om Jesu undervisning och apostlarnas undervisning. När vi talar om bergspredikan så använder vi egentligen ordet fel. För bergspredikan var ingen predikan utan det var undervisning. Det står också i Matteus 5, vers 1, alltså inledningen på bergspredikan, att han satte sig ner och började tala och undervisa dem. Det är därför som själva ordet bergspredikan leder tankarna fel. I min kommentar till evangelium enligt Matteus så rubricerar jag bergspredikan med orden Jesu undervisning eller helt enkelt Jesu lära. Men också det ordet ligger nära samtalet. Och man kan se det i Apostlagärningarna 17:17 och 18:4 till exempel. Jag slår inte upp det. Men det finns sedan också ett femte ord som jag tycker vi ska ha med. Det ligger de andra orden rätt så nära. Det är ordet för evangelisera, evangelizo. I den grekiska världen så betyder det helt enkelt att bära fram ett gott budskap. Som till exempel att bära fram budskapet till sina föräldrar om att vi har fått barn, ni har fått barnbarn. Det är goda nyheter och så kunde ordet användas. Också det här ordet har ju fått en snävare betydelse i vår tid. Frågan är om det inte till och med har fått en negativ betydelse.
Inte alla kristna blir glada när man säger att vi ska evangelisera. Ordet för att evangelisera ligger nära ordet förkunna. Men om vi ska vara mer noga så är förkunnelse oavsett om någon lyssnar eller tar emot. Om man ska försöka precisera ordet evangelisera mera så skulle man säga att mission är att gå ut, men evangelisera är att dra in. Så det är två olika riktningar. Evangelisation betyder att man leder människor in till Kristus. Någon hör och någon tar emot ordet eller förkunnelsen. Någon blir fångad, någon blir indragen i Guds rike. Förkunnelsen är ju förkunnelse oavsett vad som händer. Men evangelisation innebär att någon har blivit evangeliserad, någon har tagit emot budskapet. Så sammanfattningsvis skulle jag vilja säga om detta med homiletik, att det handlar om mer än att bara informera människor om Jesus, om vad han har gjort. Utan det handlar mer om att kommunicera, det vill säga samtala i förtrolighet med varandra. Åtminstone så är det ordens väsen. Vi har något som vi vill i ett fritt och otvunget sällskap, i själavård, i bön, i samtal föra fram. Något vi vill förmedla. Paulus skriver i första Korinthierbrevets 2 kapitel, vers 7, jag citerar, att vi förkunnar Guds hemliga och fördolda vishet, som Gud från evighet har bestämt ska bli till härlighet för oss. Så låt därför inte homiletiken stanna vid något slag av predikokonst, utan låt den vara vad den är. En oerhört inspirerande utmaning som kan göras på olika sätt. Vi ska tala mer om det i kommande klipp. Tack för att du tittade och välkommen igen.